framme. Och ändå bara tappa en sorts burk. Den här tappar både plastburk på den här sidan och glasburk på den andra sidan. Så det är två linjer i ett kan man säga. Och en sån maskin finns inte. Jag tror inte det är någon som säljer det, vad jag vet. Så att den här sidan är ju... Här kommer ju honungen då som jag förstår förut. Den pumpas ju in hit. Och sen har jag ju gjort djuphonung i kylrummet. Och det häller jag i här i. Och sen är det att trycka på blandaren och bara... Och det går här en stund. Det blandas ut då. Sen pumpas honungen upp i den här tanken. Det är som en liten buffertank här med en liten nivåhistoria där. Så den ska hålla en viss nivå den där då. Och sen den här sidan är ju till plastburk. Nu är jag ju inte tryckt ut den här gången. Men det är ju en liten kolv här. Som drar ner burken på det här bandet. Och sen åker jag fram dit. Och sen är det en liten... Det är en liten kolv som drar ut och håller i burken. Och sen trycker den i rätt med mängd i plastburken då. Sen går den bort hit. Här är ju en liten sugpropp där som åker upp, suger taget lag, snurrar runt och trycker på den. Och sen åker en etikettmaskin då, men nu börjar ju lastpersonen med förtryck med burkar och så EML-etikett eller vad de heter. Så den åker upp, och den är ju färdig där och det är bara plocka kartonger. Och andra sidan är ju då för glasburk då istället. Jag är väldigt glad att jag fick köpa den här. Vad då att säga? Jag fick ju tjata ganska länge. Det var någon process på ett halvår innan jag fick köpa den här. Nisse vill inte sälja. Det var många inför mig som har velat köpa. Men då kan ju lockarna komma åt vilket håll som helst. Man kan ju komma åt... Ja, nej, det är ju inte bra. Man vill ju att alla ska åt rätt håll. Så det har ju Nisse löst då med att han har tryckluft. En liten munstycke som blåser på alla lock. Och när locken kommer rätt, som är åt det hållet, då slinker luften bara förbi så här. Men när locken kommer åt fel håll, då får det tag i kanten. Och så den kastar bort alla lock som är fel. Hur svårt kan det vara när det kommer bort? Ja, det låter ju självklart, men man ska ju komma på det också. Man kan tänka så, men det är inte rätt. Nej, men han sa att han hade haft en sån här firma som gjorde faktmaskiner inte. Och den grejen sa han, den hade de aldrig tänkt på. Oftast är det ju några trummor som ska skramla upp för eller väggar som vinkar på dem framåt och tillbaka. Det är transportbanden det. Ja, det är bara möjligt.